vet inte, det var total eufori. Jag stod där och, som jag brukar göra, och drömmer, eller heter det, visualiserar saker. Och jag stod hela tiden där när han gick fram, sätten. Och så gör han det liksom. Så att, ja, vad ska man säga? Ja, jag kan väl säga det även fast han inte tillhör familjen, men jag älskar honom.